Jaha, fru Dolk. Ja, jag förstår. Oj! Det står mellan mig och Raymond Lund, vem ska få jobba direkt under fru Dolk. Det finns det plats för bägge två under där, käringen? Det vill säga att det finns plats för oss båda under dig. Nej, som anställd alltså. Inte med tanke på storleken. Ja, genast, fru Dolk. Ja, jag ska sluta pladdra. Adjö. Vad sa hon? Hon kommer att skicka hit en assistent för några sista test. Hon kan vara när som helst. Jaha, så det är en kvinna? Nej, det är fru Dolks dotter. Alltså, det här är min sista chans att bli befordrad. Ja, fattar du att om jag får det här jobbet så behöver du inte längre koka kaffe åt en affärsföreståndare? Va? Menar du att jag skulle bli befordrad? Yes! Du får koka kaffe åt en vice verkställande direktör! Så roligt. Ja, och nu blir det ännu roligare. Jag har nämligen kommit ihåg. Vadå? Edvin. Har du fixat det? Jajamän. Bra jobbat, Edvin. Gratulerar på födelsedagen, Evi. Tack, Sture. Bra! Men det är 2 månader till jag fyller år. Va? Du sa ju i morse att jag inte skulle glömma vad jag alltid glömmer. Ja, men det var att plocka upp handduken ifrån sängen. Det glömde du kanske? Jo, det gjorde jag. Men det var hemskt snällt att köpa ett paket. Ja! Nej, det är en hamster. Det var en råtta. Vad har du köpt, din jävla råtta? Du sa ju att jag skulle köpa en guldhamster. Nej, Edvin, jag sa guldhalsband. Vad fan? Jaha, det var därför inte de ville gravera in Evis namn på. Edvin, var har du köpt den? Bernt! Ja, han sa att Nessa har fyllt oss alla bakom laggorn. Jag behövde bara betala 100 kronor om jag fångade en själv. Edvin, här ger jag dig 500 kronor för att gå och köpa ett guldhalsband. Och du fångar en råtta! 500 bara? Jag tror Eva är hungrig. Eva, vilken jävla Eva? Guldhamsterrattan. Den sprang nämligen in i affären. Ja, men stå inte här och stå och fånga den. Sture, du menar nu? Ja, jag kan inte ha en råtta här. Är det mig du kallar råttan? Nej, då absolut inte. Det är rätt likt. Där. Den andra. Fångar du henne inte snart så kommer jag att operera bort brännvinstarmen på dig. Herregud, kan den dig? Hilda Dolk, lika förtjusande som din mor. Jag berättade en historia för henne igår och nu fattar hon. Ja, långsam men lojal. Skippa skitsnacket, Bergholm! Det är dags att visa att du är någon och inte en idiot utan talang. Din mor upp i dagen. Jag har precis testat färdigt Raymond Lund, så nu är det din tur. Jag kommer att följa dig som en blodigel i 2 dagar. Vem sitter där? Ingen, så vitt jag kan se. Humor, fördel Raymond Lund. Det är bra det här. Ja, men vad ska jag sätta då? Jag vet inte. Beslutsamhet, Raymond Lund igen. Du, jag måste falsa skrivbord och jobba vid. Evi Karlsson, om du står här och står så kommer du inte hitta något skrivbord. Ut och leta! Raus, Fräulein Karlsson! Vad tyckte du om det? Lyhördhet för de anställdas behov. Lönn igen, va?
Lystring allesammans. Jag vill för er alla presentera fru Dolks underbara dotter Tilda. Kom så, kom så, där är hon! Skrik lagom, vem då? Hon som smet innan. Ja, han jagar alltså en snattare. Jaha! Bra butiksvakt. Där ligger du inte långt efter Raymond Lönn. Han har tagit en snattare. Kurs, steg ett. Ja, personalen verkar ju vara... Oj! Vilka starka armar. Kom så, kom så. Ja, och vad gör han nu då? Han säkrar fingeravtryck. Ja, hur är det då? Ja, hon är svårfångad. Ja, nu ska vi inte störa honom mer i arbetet. Har ni något signalement på henne då? Signal av vadå? Ja, hur ser hon ut? Ja, liten och gul. Ja, är hon kines? Nej, ja. Har hon svans då? Svans? Svans? Humor! Ja, men det är bra! Fördel Bergholm! Eller får jag säga Sture? Banan. Ja. Äpple. Mm. Apelsin. Det här är ju löjligt. Jag har aldrig i mitt liv hört talas om ett fruktidentifikationstest. Nej, men det är nytt. Och nu ska vi gå över till de mer exotiska frukterna. Hej på er. Ja, det hade vi en. Och där har vi mango, kiwi och passionsfrukt. Jag är så imponerad. Nu ska vi göra om testet med slutna ögon. Nej, men är du barnslig eller? Du, om du inte gör som jag säger så rapporterar jag dig till mamma och underkänner dig. Armarna utan sträck. Nej, framåt. Ja, så ja. Raka armar så. Ja. Bara så. Tala nu om precis vad du känner. Päron. Ja, visst. Äpple. Ananas. Känn efter ordentligt. Ruttna persikor. Elian. Bah! Vad gör du här? Jag hittar henne inte. Ja, du kan inte störa oss här nu. Se till att fånga henne. Ja, det är inga problem. Jag gräver ett hål i golvet och så täcker jag över det med lite grenar och kvistar och så lägger lite torrfoder framför. Ja, hon tycker om torrfoder och hö. Nej, kineser tycker jag mest om ris. Och sen, bam! Så ligger hon på ryggen med sina små tänder blottade. Nej, nu räcker det, Edvin. Åh, beslutsamhet! Ett poäng till dig, Sture. Ursäkta mig lite. Jag måste bara gå. Fräscha till mig lite. Vad var det med henne? Hon såg precis ut som min katt gör när hon ska anskaffa unga. Herregud, hon ska inte föda här i affären. Edvin! Se! Nu glömde hon denne. Glöm alla gropar i golvet. Bara se till att fånga råttjävulen nu, innan det är för sent. Vänta! Jag kom på ett sätt. Att du kom på något överhuvudtaget, det är ett mirakel i klass med när Jesus förvandlar vatten till vin. Jag kan förvandla vin till vatten. Va? Jag dricker, sen pissar jag ute. Till framgång heter flexibilitet. Jag tänker nu ställa några frågor till er angående de dagliga rutinerna här i affären. Standardformulär 1A. Fråga 1. Hur länge har affären öppet under sommarmånaderna? Nej, skit i den frågan förresten. Standardfråga 2. Har ni noterat om herr Bergholm är ensamstående eller gift? Ja, det är standardfråga här. Ja, jag visst. Och Macho Sture, han är ogift. Jag har ju rätt nu, hur jippie stavas med i eller y. Ja, det var nog allt, tack. Vad sa hon? Har Sture någon chans?
chans, det har han definitivt. Ja. Jag ska försöka säga detta så snällt och mjukt som möjligt nu, Evi. Ha? Tilda är stenkåt på Sture. Nej. Jo, det är sant. Hon vill sätta på honom. Ja. Det är första gången jag vill vara i Stures kläder. Hon är alldeles för gammal för dig. Men åldern har väl ingen betydelse, mamma? Men få ut efter min Sture. Detta är ju fruktansvärt. Ja. Tänk att det fanns en kvinna till med sån hemsk smak. Det är ingen fara, Evi. Sture, han håller på sig. Ja. Ja, det vet jag ju att han kan. Evi, vi kan tyvärr inte äta middag tillsammans ikväll. För Tilda väl ska stanna kvar efter jobbet och fortsätta med test. Varför då? Ja, hon tror att det går bättre om vi inte blir avbrutna. Nu, för då sätter du igång brandlarmet. Ursäkta mig, men jag måste faktiskt tillbaka till mitt bröst. Ett test, förlåt. Kör hårt. Plutten min! Vad gör du? Vad verkar det som jag gör? Vi fick Raymond Lund genomlida detta med. Sture, jag vill ha dig. Jag vill ha barn med dig! Nej, det går inte. Jag har lämnat impotensen på verkstad. Det är en 10-poängare. Möjligen 10-1. Ja, förnedra mig bara! Sen ta mig! Släpp dig! Aj! Viska fula ord i mitt öra. Sinkräskat, Edvin! Vill du ha jobbet, eller? I så fall väljer jag eller. Lustig kurre! Jesus! Sture! Vad är detta? Det är en väldigt bra fråga, Evin. Hur går vi att ta lunch? Lunch? Det är nära på midnatt. Vad är detta för någonting? Detta är ett väldigt, väldigt stökigt kontor. Jag ska genast ringa och ge städerna sparken. Ingen signal. Luktar konstigt. Är det Edvins råttdusling som har sketet här någonstans? Det är en damsko. Självklart, Evi. Den hade jag tänkt att ge dig i födelsedagspresent och den andra får du julklapp. En kjol och en blus och en damsko. Vad har du? Och Tilda... En logisk förklaring, Evi. Bra, va? Evi! Evi! Nej. Stanna! Nej. Evi! Rör mig inte! Jag måste få prata med dig! Evi! Du förstår, det är inte som det verkar. Det hoppas jag att du fattar. Ja, jag förstår att du inte vill prata med mig, men du måste ändå ge mig chansen att förklara. Ett knack för ja och två för nej. Okej? Kommer du ihåg när jag köpte blommor till dig första gången? Men det var ju i Laholm. Den där romantiska kiosken, kommer du inte ihåg det? Kommer du inte ihåg något längre? Snälla, försök. Bra. Kommer du ihåg när vi älskade under din balkong?
där pullan, vi hade det ju så skönt. Sture, vad fan har vi gjort? Edvin? Ja, jag trodde det var Evi. Åh, herregud, vilken tur. Jag trodde jag hade tappat minnet. Vad gör du här med i natta? Letar hamsterrotta. Varför har du så stor korg till en liten hamster? Nej, det är inte till hamster, det är till Adam. Adam? Ja, Adam är liksom en orm som ska fånga hamsterrottan. En orm? Ja. En orm? Du är lite giftig. Giftig? Det är klart den är giftig. Annars skulle ju hamsterrottan brotta ner den. Du har alltså tagit in en giftorm i affären? Är du helt dummer i huvudet eller? Ja, det är du ju. Ja. Det var i alla fall tur att jag stoppade innan du släppte ut den. Gjorde du? Det minns inte jag. Du har inte... Vad är den? Vet inte du det? Ja. Den är ungefär så hög. Och så 3 meter lång och jävligt hungrig. Evi? Har du sett Evi? Har ormen tagit Evi? Förbannade skit, då är den ju mätt. Kan man ju inte fånga hamsterrottan? Adam! Så därför slutar jag på detta skamliga arbete och blir nunna. Ja. Men de är riktiga hjärtekrossare. Ja, men vem ska man laga mat åt annars? Evi, jag tycker att du ska ta med honom till en mysig restaurang med tända ljus och lyssna på vad han har att säga. Det låter inte likt dig, Nilan. Sen han är färdig så tar du brödkniven och kör upp den i arslet på den jäveln. God morgon allesammans. Ja, god för dig. Kanske du som haft en god natt, ditt äckel. Nilan, det finns ingen som är så uppkäftig som du. Hade du varit gift med Gandhi så hade han gett dig smisk med käppen. Evi. Kom inte nära mig. Du är så hemskt sytlig så jag kan inte prata med dig, så jag skrev upp din näven. Ja, det förstår jag att du inte vill säga, men du kan ha minst ge mig chans att förklara. Inte det heller. Sicken fruktansvärd urseldag. En lös skötta, en lös orm och en lösaktig tilda. Nu fattas det bara en lös badal. Uppställning! Vad gör fru Dahlk här? Här är det jag som ställer frågorna, Bergholm. Ditt jobb är att knipa käft. Alltså, min dotter ringer till mig och är alldeles utom sig. Hon säger att du har försökt förföra henne bara för att få jobbet. Vet inte du att det är straffbart att tafsa på minderåriga? Minderåriga? Hon måste minst vara 35. Alltså, ja, tiden går. Skitsamma, vad har du att säga till ditt försvar? Jag är oskyldig. Jag tror faktiskt på Sture här. Håll käften och sitt ner. Det är precis stå. Ja, det är precis som mosan. Ja, jag vill rentvå mig. En tankbåt full med tvål skulle inte räcka för att tvätta bort snusket från dig. Ja, snusk var det han pratade om igår. Det var så hemskt, jag kan aldrig bli gift. Så. Alla män i hela landet pustade ut. Jag har aldrig rört den här kvinnan. Jag älskar Evi. Ja, det gör han. Ja. Edvin här, han är mitt vittne på att jag så sent som igår morse. Nej. Va? Nej, där har du fel. Va? Nej, det var tidigt igår morse. Du sa så sent som igår morse. Skitsamma. Jag skickar i alla fall Edvin och köper ett guldhalsband till Evi. Ja, det stämmer. Ja. Därför tycker jag det var lite konstigt när du sen står och smeker där käringen i ansiktet och säger att du är som en persika. Jaha, Bergholm. Snaran dras åt och falluckan öppnar sig under snuskfötterna. Men jag tryckte bara på kinderna för att känna... Oh!
Var du glad. Du har i alla fall en käke att skaka. Till skillnad från Bergholm, om han inte kommer upp med något bättre. Och raska på. Peter Harrison och jag ska äta middag. Stackars jävel. Jag är i alla fall oskyldig. Du är en lögnare. Du är ett vilddjur, en best. En vandrande kåtbock. Han bet mig i nacken. Två gånger. Där har vi beviset på att hon ljuger. Hade jag betet henne i nacken så hade jag dött av förgiftning. Häng honom. Inbillar du dig, Bergholm, att jag skulle tro mer på dig än på min älskade dotter som jag själv har fött i en potatisåker? Ja, jag vet att det är kört. Men jag svär på min heder att jag har rätt. Sture, jag vill ha dig. Jag vill ha barn med dig. Nej, det går inte. Det är din potens på verkstad. Lägg. Möjligen 10-1. Det räcker. Tilda. Detta är den 19:e föreståndaren du är på. Jag har ju sagt till dig att du ska ge dig på förmöget folk. Ta någon utav Wallenbergarna till exempel. Ja, ge dig av. Och styr. Nå, fru Dahlk, hur blir det med jobbet? Ja, okej, Bergholm. Jobbet är ditt. Ja. Titta, jag har hittat hamstern. Ge hit den. Är du totalt rubbad? Det där är ju ingen hamster, det är ju en kiwifrukt. Och vilken jädra tur, det finns ju flera hundra där ute. Harry som väntar. Onsdag på mitt kontor. Jag klarar det, jag klarar det. Äntligen! Hoppas nu inte grävlingen biter dem bara. Vilken grävling? Grävlingen som skulle fånga ormen. Sven-Bertil heter han. Ja, han är rätt farlig när han bits, så det är bäst ni inte går ut. Som sagt, han är rätt farlig när han bits. Bergholm! Glöm det där med jobbet. Ja, jag förstår. Men på onsdag ska du vara på mitt kontor. Och då ska du få smaka halvkokt grävling. Edvin? Nu har jag bara en fråga innan jag avlivar dig. Ja. Det där som kryper upp för mitt ena ben. Är det litet och gult? Eller långt och slemmigt? Det där är långt och slemmigt.